Publikrekord, uppgraderat koncept och en svensk idrottslegendar på plats. Årets första frukostmöte hos Nätverket Österlen blev en riktig höjdare. Och en stor del av världen för det kan tillskrivas en tjej som under sin aktiva karriär nästan alltid nådde de riktigt höga höjderna. Kajsa, vad har du för egna intryck från morgonen? Ett fantastiskt engagerat gäng. Och det här är ju så viktigt. Jag menar, jag förstår att det är viktigt för nätverket att träffas sinsemellan, men det som ni gör för idrotten, det är sånt där, det går inte att bli bäst i världen på egen hand, utan man måste ha stöd. Både ekonomiskt, att man kanske kan få satsa på sin idrott, åka på läger, köpa utrustning, kanske inte behöva sommarjobba. Men också bara känslan av att veta att det är folk som tror på en, som vill stötta en. Det betyder jättemycket också. Så att, jag blir väldigt inspirerad av att se er satsning som ni gör. Okay. Om du relaterar till din egen karriär, vilken typ av stöd och uppbackning hade du som ung elitsatsande talang? Jag hade ju klubben som jag fick lite stöd ifrån där. Och sen så vet jag att jag fick någonting, tipstjänst hade någon sånt där stipendium för ung, som de som var unga och lovande. Så jag tror jag fick 10 000 om året eller något sådär. Men det räckte ju för att man skulle kunna inte behöva kanske jobba på sommaren, utan satsa liksom lite mer eller åka på ett träningsläger i alla fall på vårkanten. Så att det där betydde väldigt mycket. Mm. Under frukostmötet här idag så har du pratat mycket om vikten av att sätta mål och gärna höga sådana. Mm. Kan man applicera det här även på näringslivet, tycker du, på vilket sätt? Jo, det är klart man kan göra det. Det viktigaste är väl att liksom hitta mål som engagerar en. Det behöver inte vara höga för sakens skull, utan sätta dem på den nivå där man själv känner att man har ett engagemang att verkligen pusha sig och tro på det här. Sen så det är svårt om ett företag att vi ska bli bäst i världen på allting. Det, liksom, det funkar ju inte, men man sätter mål som funkar för en själv. Och jag tror man kan, jag hoppas i alla fall att man ska våga lite mer. Inte, det ingår ju liksom det här att våga man sätta höga mål, då måste man ju också våga inse att ibland kanske man inte når upp till det. Jag nådde till exempel inte mina mål i min karriär, men jag tror inte så många ser min karriär som ett misslyckande för det. För att jag inte hoppade världsrekord utomhus, jag gjorde det inomhus. Ja. Men att man faktiskt vågar spänna bågen lite. Påsken är en viktig högtid, inte minst här på Österlen där konstrundan brukar locka besökare från hela Sverige. Nu har vi snö och väder här, men hur ska du själv fira påsk i år? Ja, det blir lite familjemiddag i kväll om vädret inte ställer till så att vi inte kommer hem. Och sen så, någonting jag inte har gjort faktiskt i år än är att åka skidor ordentligt. Så att det ska jag faktiskt göra, åka lite norrut i Sverige. Ja, jag lovar att det är ingen som ser din karriär som ett misslyckande. Jättestort tack Kajsa för att du kom hit idag och lycka till med allt framöver. Tack. Vi på nätverket Österlen är tillbaka om en månad, den 27 april närmare bestämt, med ett nytt frukostmöte då från Simrishamn.